Photometric lights. Ja, photometric light används av fotometriska värden, alltså ljusenergi, så att ljussättningen blir mer realistisk. Du kan också importera IES-filer som anger hur ljuset distribueras, alltså fördelas. Och det finns många lamptillverkare som tillhandahåller de här IES-filerna. Du bör göra en radiosity-beräkning när du använder dig av photometric lights. En del av de här parametrarna för photometric light är ju samma som för standard lights. Och vi kommer då alltså bara gå igenom de som avviker. Vi ser till att byta ifrån standard till photometric. Det gör du här. Vi väljer target. Klickar fast själva lampan. Håller ner vänster musknapp. Och så släpper vi upp vad vi vill ha våran target. Free light. Då klickar vi bara ut lampan. När jag har en av de här lamporna valt kan jag gå in med modify. Och här finns det då någonting som heter templates. Då är det alltså förinställda värden för olika typer av lampor. Så här kan man alltså välja vilken typ av lampa man vill ha. General parameters, det är samma som för standardlampa. Likaså skuggorna, exclude. Däremot så kommer vi nu till light distribution. Nu är den uniform spherical. Sedan så har vi då spotlight. Då blir det precis som en spot. Uniform diffuse kallades tidigare för diffuse enbart. Och den avger ljus i en hemisfärisk rymd. Som, precis som den utgår från en yta. Och sedan så har vi då photometric web. Då får man dra sig lite längre ner så ser man här då distribution photometric web. Och här kan jag då gå in och välja en photometric web. Så jag klickar där. Och med programmet så kommer det en katalog med photometric. Det ligger i Scene Assets. På just den här IES-filen som man kan prova på. Här ser ni då hur de här är formade. Vi kan välja den första här och då ser ni att då ändras själva symbolen för lampan också. Vi återgår till Uniform Diffuse. Sen är det så att beroende på vilken typ av lampa du har valt så ändras color här. Här kan du ange ljusets färg efter temperaturen. Filter color simulerar ett färgfilter över lampan. Intensity. Här anger du ljusstyrkan. Vi kan välja om vi har luminous flux. Den mäter den totala uteffekten. Candela. Man brukar räkna att en candela motsvarar skenet från ett stearinljus fördelat på en kvadratmeter. Sen kan du också mäta den i lux. Dimming. Här kan du aktivera dimning av ljuset och ändra färgen på ljuset när den dimmas. Och sen kommer vi då till far ordination. Det har vi ju gått igenom på standardlamporna. Shape area shadows. Här kan du då välja vilken form som ska generera skuggan. Du har point, linear. Här kan du då välja hur lång linjen ska vara. Rectangular. Här bestämmer man då ytan. Disk. Där får du ange en radie. Sphere. Då är det radien och cylinder.